En gång i tiden, ja, det var väl egentligen inte så länge sedan, så gjorde man allt för att komma i tid till reklamfilmerna på bion. Nu för tiden är det väl inte lika viktigt längre eftersom reklamen finns i de flesta tv-kanaler. En man som har gjort många av de här reklamfilmerna som man minns genom åren är Roy Andersson, som är gäst hos Steffo ikväll. Och en sak som jag funderar på är varför det alltid förekommer rutiga golv i hans filmer. Betyder det något särskilt? Ja, jag hoppas att Steffo frågar honom om det. Vi träffar också Johan Norberg och Irma hos Steffo. Ja, det är Steffo. Hej och välkomna. Jag vet såklart inte hur det funkar för er, men näst riktigt, riktigt bra böcker är för mig riktigt, riktigt bra filmer. Den allra största njutningen när jag ska konsumera lite uttryck. Det ska vara på bio förstås och titta på en film på tv. Det halverar upplevelsen ungefär så. Johan, har jag fel om jag gissar att du föredrar musik framför alla andra uttryck? Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag har fel alltså. Ja. Vad gillar du mest då? Film och böcker. Bra filmer. Ja. En riktigt, riktigt bra film är en kärlekshistoria med Ann-Sofie Kjellin och Roffe Solman och syndabsåkning och tonårsmek och någon sorts hopp om framtiden. Det är länge sedan nu, början på 70-talet. Men jag minns än idag hur betuttad jag var i Roffe Solman. Den här en kärlekshistoria, det gjordes av Roy Andersson, den kanske mest intressanta filmen vi har haft, inte minst på reklamområdet. Han är en av världens främste på reklamfilm. Han kommer hit ikväll och då förstår ni att ni som har ett särskilt stort hjärta för film, eventuellt för marknadsföring också, det passar er särskilt väl att ringa till oss. 08 23 07 00 är telefonnumret direkt till studion. Jag kan tänka mig förresten att en och annan vill snacka om Bragdguldet också, och min tes i det ämnet är att om man tål så väldans många pilsner som J.O. Wallner gör och ändå servar på alldeles rätt bord, då är man värd ett Bragdguld. Johan, du har en intressant gäst där också. Ja, Irma, jag måste bara säga att om man tål så mycket pilsner som du gör och ändå lyckas vara programledare i tv, det tycker jag är en ännu större bragd. Det finns inget guld i den kategorin. Kan du nu... Vi måste skapa ett guld för det. Kan du återgå till manus nu? Ja, det bereder mig en stor glädje att få presentera Irma Schultz. Steffo Törnqvist. Välkommen. Tackar. Välkommen. Kan vi få höra något vackert? Ja, visst. Ska vi berätta vad det är för något, eller? Gör det. Ja, det är en låt med Bonnie Raitt som heter I Can't Make You Love Me. Mm. Vilka som har skrivit den kommer jag faktiskt inte ihåg just nu. Men vilka som sjunger den just nu, det vet vi. Ja. Det är du. Precis. If you don't.
Vad fint det lät. Tack. Bonnie Raitt-låt, var du på Bonnie Raitt-konserten förra året? Var du? Ja, jag var där. Har du något förhållande till Roy Anderssons filmer? Ja. Ja, jag kommer ihåg den här, En kärlekshistoria. Då var du inte gammal då? Nej, det var inte gammal, men jag tror att den gick i repris i tv för några år sedan. Någonting, tror jag. Sen såklart reklamfilmer som man har sett, de har ju ofta en väldigt speciell prägel som man känner igen när det är han som har gjort de har ju rutiga golv hela tiden. Vi får ta Åses fråga där, men vi tar Lasse i Göteborg först. Tjena Steffo. Hej. Lasse Kjellberg, Hisingen. Hej, välkommen. Tack så hemskt mycket för en kanonbra programvara som du har gjort sedan långt tillbaka. Tack. Du. Programvara? Ja, ja. Så kallar det då. Vad vill du säga? Jag vill säga grattis till den fina undersökningen. Och smöret som du fick på där. Vilken menar du? Jo, det har ju varit en undersökning om jämställdhet. Det är så många. Ja, men det var en undersökning om jämställdhet. Det var en mycket fin grej i era programvara. Tack, du ville gratulera. Det vill jag göra. Och sen så vill jag också säga, skippa reklam av brotten i pågående program. Reklam. Men nu när vi har Roy Andersson här så är det självklart att vi ska prata om reklam och visa reklam, eller hur? Ja, det tycker jag. Där har vi mellan med programmen. Tack snälla Lasse. Tack, hej. Vi tar in Roy med en gång så vi kan snacka lite. Ja. Kan du inte du spela något passord? Återigen. Hej, välkommen. Hej. Välkommen. Här får du sitta. Ja, tack. Jo, alltså vi fick ju där redan på annonsen till programmet en liten fråga av Åse, nämligen varför det alltid rutiga golv i dina reklamrullar. Varför är det? Ja, jag tycker det är ganska rörande med människan att hon tycker om mönster. I tillvaron menar du? I tillvaron, ja. Att hon har liksom vill skapa mönster. Och då har man att välja på pricken eller randen eller rutan till exempel, va? Ja. Och om man ska tala om liksom typmönsterna, och då tyckte jag rutan var den mest klassiska. Så att dina reklamfigurer, de går omkring i ett koordinatsystem, det är vad de gör. Eller de söker ett koordinatsystem. Nej, det vill jag inte säga. Det är okej. Är det okej, tycker du att J.O. Wallner har fått bragguldet? Han har fått det. Ja, visst. Har det tycker jag är okej, ja. Det är en rimlig bedömning. Det tycker jag är rimligt. Du är idrottsintresserad. Ja. Göteborg möter Milan imorgon. Skapar det någon sorts lust att göra någon film eller så? Om det, eller om... Ja, vad vet jag, Goliat David. Ja, men det är...
Göteborg kanske inte riktigt lika bra som då för runt 8 år sedan, men det kan ju finnas en chans till överraskning också alltså. Mm. Kan jag få, för att etablera dig, eller bara fråga, vad har du för favoritfilm nu? Om du skulle rekommendera någon som frågar dig, vad ska jag gå och titta på för att bli nöjd eller så? Har du någon? Menar du bland klassikerna eller de som går just nej, nu? Nej, men nog, det är ju skitsamma. Svara på vad du vill. Ja, alltså om man ska se en av världens bästa filmer så tycker jag man ska ha sett Cykeltjuven. Mm. Den är visserligen så gammal som 1950-talet, men den bör man se, den bör man ha sett innan man dör. Men det finns ju inte nu. Den går på filmklubben ibland. Den går på filmklubben ibland. Jag tror den går att hyra på video också faktiskt. Ja. Irma, har du någon? Favoritfilm? Någon riktig pärla som du vill rekommendera? Svårt att säga en film, men jag är rätt förtjust i Ettore Scola. Hans filmer. Ja. Vilken av dem? Ja, det är Flera familjen och den här, det är någon stor fest de återkommer till hela tiden. Terrassen heter den. Jo, men jag tycker de finns ofta en sån här mänsklig värme. Humor. Kan jag få kan du med ett eller två ord eller sådär reagera på ett antal namn eller titlar som jag tänker studsa mot dig bara för att etablera din filmroll just nu? Jönssonligan. Hur reagerar du på det? Ja, det måste finnas såna också. Men skit egentligen eller? Nej, jag tycker att det är inga stora filmer, men det är oförargligt också. Jag tycker man ska vara ganska vidsynt ändå. Ingmar Bergman. En stor filmskapare. Han var större för en 15 år sedan än vad han är nu, tycker jag. Mm. Och det vet han nog om själv också. Fanny Alexander, så där. Det tillhör ingen av hans större filmer. Nej. Det vet han säkert. Utom till formatet. Mitt liv som hund. Habil film. En aning överskattad tycker jag, om man ska vara ärlig. Men en relativt hygglig film. Och går du med på den här beskrivningen av din egen karriär? Kanonsuccé, debutfilmen. En kärlekshistoria. Giliap som var nummer 2, totalflopp. Därefter någon sorts vakuum, men du etablerade som kanske världens främsta reklamfilmare, eller en av dem möjligen. Har namn om det att kanske vara vår mest begåvade regissör, men det blir ingen film. Är det en rimlig beskrivning? Kan vi köpa den som utgångspunkt för vidare samtal så att säga? Ja, film blir det faktiskt. Film blir det? Ja. Hur kan jag se extra positivt på tillvaron just nu faktiskt, när Filminstitutet har bytt styrelse. Inte för att styrelsen kanske den gamla var så jäkla dålig, va, men det är en förnyelse på gång och ett nytt system med stödsystem också, med konsulenter och så. Så jag ser i alla fall en viss möjlighet till det. Men du säger, film blir det, säger du? Ja, för min egen del. Finns det ett manus? Det finns inget detaljmanus, men det finns en idé som jag arbetar på i 10-12 år. Ja. Och nu är det dags, eller är det ytterligare? Nu känns det som om det är väldigt dags, ja. Det gör det? Ja. Vad ska den heta? Är det här? Är det, ja, den har... Den heter just nu Sånger från andra våningen. Det är egentligen samma projekt som det som jag har kallat tidigare Här kommer jag. Vi får se vilket namn den får. Alltså, Alltså detta är historia. Ni kanske inte förstår. Men Roys senaste film, som är kanske en av svensk filmhistorias allra mest intressanta, är Giliap. Den kom 1975, rätta mig om jag har fel. Totalsågades då. Har fått upprättelse nu och är en sorts kultfilm. Vi tar och tittar på en minut i den. Det är Tommy Berggren och det är Mona Seilitz, och Tommy spelar Giliap och de bearbetar hans hopplöshet, kan man säga. Vi kikar. Hemligheten sitter kanske bredvid dig. Jag hade ju tänkt på till sjöss. Ut i världen. Hitta någonting meningsfullt. Någonting att tro på, leva för. Lösning. Sen när jag tänkt komma tillbaka.
över horisonten. Duk, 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 duk. Till dig kanske. Så när man kikar på den här idag, det är ett stycke filmhistoria. Blev du överraskad helt enkelt när du fick en total sågning för Gilliam? Jag blev väldigt överraskad över den aggressiva, dåliga kritiken. Jag upplevde en enorm illvilja faktiskt. Mm. Och jag blev överraskad. Jag vet att den filmen har sina brister. Men jag blev överraskad över att den blev så totalt nedsåldrad, för att den har å andra sidan enorma kvaliteter som håller fortfarande. Vad hände med dig? Fick du en sorts kreativ depression eller? Nej, jag tycker inte att det är... Jag tycker det är värre att få beröm än att få kritik faktiskt. Som du fick det för människa. En kärlekshistoria? Fick ja. Du? Att få beröm med kärlekshistoria, det kändes värre än att få dålig kritik för Gilliam. Dålig kritik för Gilliam, det gjorde att man fick lust att jobba vidare. Gå till ett slags motangrepp. Medan då det enorma berömmet gör en knäsvag. I synnerhet i unga år som ja, och en debutfilm. Och jag hoppas att vi har fått tag på Mona Seilitz som hon var hemma. Mona, är du hemma? Ja. Vilken tur. Hej, blev du också överraskad över sågningen av Gilliam? Ja, det blev jag naturligtvis. Jag tyckte att det var en helt fantastisk film. Som hade kommit fram där. Fast Roys film var väl före sin tid. Ja. Tycker jag. Så att folk... Den har behövt verkligen lite draghjälp istället. För att människor skulle kunna se den på rätt sätt. Den var ju lite annorlunda om man säger. Ja, det var den. Det var ju annorlunda i sin bildhantering. Var den annorlunda i sin regi? Var det annorlunda att jobba med Roy än med andra filmare? Ja, det tycker jag. Berätta. Det tycker jag verkligen. Nej, men Roy, jag måste säga, Roy, du är, jag har så stor respekt för dig. Så verkligen, du är en av mina häftigaste upplevelser på någon inspelning överhuvudtaget. Med, hur? Ja, med allt detta enorma allvar som var blandat med liksom någon tragikomisk... Alltså när Roy skrattade, då var vi alla glada. Och då visste vi att då var han nöjd. Ja. Och nej, jag tycker att hela den inspelningen med jättemånga omtagningar för att förhöja kvaliteten ytterligare lite grann om det gick. Hela den ambitionen som fanns under den inspelningen, den har jag aldrig upplevt något mer. Nej. Det har de inte råd med nu, tror jag. Ja, det blir så jävla dyrt. Ja. Men det är väl inte därför som du är borta ur filmen, för att du är för dyr, bara det finns för andra skäl. Jag tror att det är delvis är det faktiskt. Jag har ju inte haft lust att gå in i det här varufilmandet, filmen som en engångsvara eller förbrukningsvara. Du pratar Jönssonliga då egentligen? Ja, vi ska inte tala så illa om det här, för det finns ingen anledning, men jag menar det tänkandet. Jag är liksom ute efter andra saker faktiskt. Ja, tack så jättemycket, Mona. Ja, varsågod. Hej, Mikael Lysta. Ja, hallå. Hej. Du är så långt söderut, så vi har dig knappt. Jag har kanske suttit där för länge nu, så att det har blivit... Du har en fråga till Roy, så vitt jag förstår. Ja, jag skulle fråga han var man vänder sig nu när man skriver filmmanuskript och sådär. Har du skrivit ett filmmanus? Ja, jag håller på att skriva lite med datten. Ja, var man vänder sig? Ja, precis. Man kan kontakta direkt till Roy eller ska tvunget gå med SF, eller det finns andra ställen man kan gå på som ligger här nere någonstans. Har du något tips till någon som har författat ett manus? Ja, alltså jag skulle vilja säga så här, det enda man kan göra det är att gå runt med sitt manus och skicka runt det till då de olika filmbolagen och Filminstitutet. Och sen får man hoppas på att man har lyckats skriva ett så bra manus att någon liksom blir fascinerad av det alltså. Men i ditt fall, du gör ju dina egna manus. Ja, det händer ju naturligtvis att jag kan ge råd och tips om manus. Men jag har liksom ingen... Jag tänker inte producera något annat manus än det jag själv håller på med. Du har hållit på och petat med ditt i 18 år. Ja, just det. Nog med det. Jag skulle vilja att vi kikar... för den stora publiken och den nya generationen så är Roys reklamfilmer det som vi känner om. De är alltid
jävligt roliga. De är alltid tekniskt svåra, vill jag säga. Och de är i regel tagna i en enda tagning. Det finns inga klipp och sådär. Och en av de lurigaste, det var mycket Fatser om ni kommer ihåg det. Det var mycket Estrella och Trygg Hansa och så. Vi tar och kikar på en så ska vi höra med Roy hur han löste det tekniskt. Jag inser efter att ha jobbat i en stund med tv att det här är nästan omöjligt att göra. Är det två bilar? Ja. Det är det. Det var min teori. Är det det? Det är en matta och så forslar ni bort den ena. Ja, det är två bilar. Det är den bilen som åker över kajkanten. Ja. Den dras in till kanten via vajersystem. Ja. Och kameran åker fram förbi den döda vinkeln och ser en bil som redan ligger där från början. Hade rätt. Hur många omtagningar är en sån här film? En sån här scen, den bilen kostade på den tiden, för 10 år sedan minst var det väl, kostade 60 000 redan då, va? En bil? Det kunde man bara köra en gång. Det fick lyckas på en tagning och det gjorde vi också. Och det gjorde jag. Dessutom hade vi provat med skrotbilar principen innan. Ja, men du är känd, du har tagit många tagningar i andra. Det här är unikt att det bara gick på en. Vad är Maximi? Vad är rekordet för sonen? 70 tagningar. Det är tjatigt med replikerna. Det var Irma har en fråga. Hej. Ja, hejsan. Ställ den. Ja, jag undrar, Irma, har du gått i musikskola eller någonting? Hur började allting i ditt musikintresse? Ja. Jag har gått i musikskola, sån här musikklass. Sån här vanlig. Vanlig skola och så har man extra mycket musik och så. Men då tänkte jag väl inte att jag skulle hålla på själv, men det kom senare. Nej, du, sen när du kom upp på gymnasiet, fortsatte du då som extra? Nej, då gick jag vanlig skola. Då struntade du i. Började du sjunga i någon band då, eller? Precis. Det gjorde du. Mm. Men du ser det inte riktigt som sångerska, eller ser du inte som skådis? Ja, sådär. Jag vet inte riktigt vad jag vill göra helst. Det är både skådespeleri och sång, men sen så... Jag är väl ingen sångerska som egentligen är speciellt ekvilibristisk, utan... Jag har väl mitt register där. Jag har hört en och annan bra Bonnie Raitt-tolkning här. Balazs? Ja, visst. Hur uttalar du ditt namn? Balazs. Ja, precis. Ungersk? Just det, stämmer riktigt. Du har en fråga till Roy. Ja, min fråga är, jag har hållit på lite grann med reklam själv så där trycksaksmässigt. Mm. Och jag är mycket filmintresserad och fotointresserad. Frågan är... När du får till exempel en uppgift att nu ska vi göra en reklamfilm om en glödlampa. Och hur går du tillväga för att lägga det upp liksom filmens, det här är viktigt att få fram. Och sen hur får du fram resultatet? Och vad får det så att säga kosta i förhållande till? Oftast brukar kostnaden ligga då hos den som vill ha reklamfilmen. Får jag ta ett steg vidare? Låt säga att ditt exempel gäller glödlampa. Finns det på din repertoar? Kan du göra reklam om vad som helst? Du säljer socialdemokrati, du säljer chips. Kan du tänka dig sälja glödlampor? Ja. Det kan du. Okej, så frågan är relevant. Ja. Så om du får uppdraget, hur börjar hjärnan funka? Man kan säga att principen för det sätt jag jobbar på, det är att varan eller produkten, jag gör naturligtvis inte reklam för vad som helst. Men just glödlampor gör jag. Var går gränsen då? Ja, gränsen går naturligtvis vid meningslösa, farliga produkter. Alltså, det finns ju sånt också. Får jag bara fråga då, socialdemokratin som står för folkhemsidén, vilken du skildrar i förfall hela tiden. Kan man inte säga att socialdemokratin är en farlig produkt? Den borde inte vara det. Jag har mina rötter i hela den traditionen, i arbetarrörelsen. Mm. Och jag skulle vilja se den som en väldigt fin rörelse. Men är den det? Nej, det kan man inte säga. Mm. Men du tar uppdrag för... Jag tar i vissa kritiska skeden då man har velat
krossa arbetarrörelsen. Vi har det så kallade systemvalet 1985. Ja. Där det stod och vägde det så kallade systemvalet. Då valde jag att ta på mig det uppdraget. För att rädda en förhoppning kanske? Ja. Förlåt, glödlamporna. Glödlamporna, då har... Jag ser alltid mitt jobb så att jag vill sätta varan ihop med människan. Mm. Så att, och jag vill också framställa varan så att man känner att den är trots allt underordnad människan. Mm. Så att människan inte underordnad varan alltså. Mm. Har du något konkret scenario redan nu att skissa på den här glödlampsfilmen? Nej, så fort går det inte faktiskt. Nej, betala vad den satt. Men jag måste säga, Roy har ju bildat skolan med den här enkamera, reklamen. Ett äpple som inte har fallit så långt från trädet, det är den här som jag var så betuttad i. Roffe Solman, som numera gör egen film. Och vi ska ta och kika på en reklamfilm som är alldeles färsk, som inte har visats någonstans, som Roffe har gjort. Och så ta nu och kika och se om ni känner igen någonting.